Hej och varmt välkommen till det här Sverige live programmet Jättekul att du tittar på det här programmet. och Ikväll så kommer jag ha med mig tre stycken underbara gäster som kommer berätta för oss om hur Jesus har frälst dem, hur Jesus har förvandlat deras hjärtan och situationer i livet. Så vi har något underbart och fantastiskt att se fram emot. Min första gäst som ni kommer få möta alldeles strax, för han kommer dela ett gudsord här i början av programmet, heter Reijo Tiainen och han är från eh, finska Philadelphia i Stockholm. Eh, och det kommer bli väldigt eh, spännande att få intervjua honom och få höra om hans liv, hur Jesus har förvandlat honom. Men först ska vi se på ett eh, musikinslag här och sen kommer Reijo att dela ett gudsord. ord. Jag vet inte om du har tänkt men Gud har tänkt på oss som bor här i Norden när han dikterade den här boken därför att han visste att oftast i den här mörka Norden vi lider av dålig självbild. Vi känner att vi kan inte vi dukar inte till. Vi är ingenting. Men just därför han har han dikterat den här boken. För att vi kan växa i tro, att vi kan leva med Jesus utan att ha för mycket måste, utom att vi kan njuta av och ha glädje i honom som det står i skriften. Vi, där jag bor i Tyresö har vi en liten grupp människor som vi sitter och pratar Och Då pratar jag om det här, Här veckan. Det står i Markus 1 och 1. Här börjar evangeliet om Jesus Kristus, Guds son så står det skrivet, och så fortsätter den. Men just det här här börjar evangeliet. Då ställde jag frågan till folk som var där. Vad, vad tycker ni om det här evangeliet? Vad är det? Vad, vad, det, vad det är? Då sa de att mm, det är glädjebudskapet, det är goda nyheter. Yes, det är det. Men det är någonting mer. Då sa jag... Mm, det är när vi blir Guds barn. Ja, men det är någonting mer, sa jag. Och Sen tänkte de. De var min ålder, och lite äldre var det också. Det betyder att man får syndernas förlåtelse. Yes! Det är något mer. Då sa du en att ja, men då kommer man från mörker till ljuset. Jag sa det är något mer. Vet du vad det är? Jag syftade med Jag syftade med att det är beviset för Guds kärlek. Så Ty så älskade Gud hela världen att han utgav sin enfödde son att man kan få, den som tror kan få syndernas förlåtelse. Mm. Det är budskapet att Gud älskar dig av nåd, hans kärlek. Och så står det också i också att vi är frälsta av nåd och inte av gärningar. Jag kan läsa det till dig också, så att det är paraply som jag dikterar här. Att jag tror att det är väldigt viktigt för oss att vi läser Bibeln vi hittar vad Gud tänker om oss, om hans kärlek, hans nåd. Att vi kan inte prestera något. Det står så här i FSC-brevet 2.8. Av nåden är ni frälsta genom tron. Inte av er själva. Guds gåva är det. Frälsning är Guds gåva som vi tar emot och säger tack, Gud, för din kärlek. Tack för din omsorg. Och sen När vi, har, vi förstår att den är av Guds nåd, av Guds kärlek då börjar vi växa också. Ingen, vi behöver inte preste, prestera något, utan vi säger Jesus led mig. Och När vi hör hans röst, hur han leder, då växer vi, när vi vågar ta de här stegen. Men tänk på det när du känner att du inte till, du är inte värd något. Tänk att Gud älskar dig precis som, och som du är och han vill att du följer efter honom. Och när du läser skriften Bibel, då märker du hur han tänker vilka, vilka härliga plan han har i ditt liv. Hänger du med? Just han tankar om dig. Jag hoppas att du förstår vad jag säger. Lyssna inte på hur jag säger, utan istället vad jag säger. Okej, okay, du är med. Gud är kärlek. och När du tar emot honom då kommer hans kärlek att fylla i dig. Hans omsorg kommer in i ditt liv. Jag kommer att berätta lite mer sen om Guds omsorg och hur jag blev frälst, hur jag mötte honom. Hur hans en renhet kom, och vilken frid det fick i hjärtat. Jag hoppas att du kan öppna ditt hjärta och säga Jesus, jag vill vara med och lyssna på de här vittnesbörden idag, av Guds nåd och omsorg. Gud välsigne dig och häng med i det här programmet. Välkomna tillbaka till studion. här och. Eh... Eh, är det så att du gillar Sverige live-programmen och Vision Sverige och alla de här programmen som vi sänder och som du kan se på vsplay.se då skulle jag vilja ikväll uppmuntra dig att bli en medarbetare tillsammans med oss. Bli en del av detta arbete, för vår vision är att få förmedla Jesus till varje hem i Sverige. Eh, vi vill göra det via sociala medier, vi vill göra det via hemsidor, vi vill göra det genom tv-rutorna hemma. Så Du har information här på skärmen hur du kan bli delaktig. Eh, Jag verkligen uppmuntra dig att bli det. Och eh, Blir du det eh, ikväll så har vi en, en härlig cd-skiva här som vi skulle vilja skicka hem till dig, Endless, av Irene. Och, eh, det, det är väldigt härliga lovsånger som den här cd-skivan är full av. Nu sitter jag här i studion då med Reijo Tiainen. Eh, du delade ett fantastiskt härligt Guds ord med oss. Eh, hur mår du, Reijo? Uh, jag har mått värre. <laughs> det är helt, helt okej. Okay. <laughs> Vad du va dukt, va duktig du är! Tycker du presenterar skivan och allt. <laughs> Jätteduktig! Ja, alltså det, det bor en liten säljare i mig. Ja, en liten lite, lite rackare är det där inne. Så. <laughs> Jätteskönt. Det är så härligt att få ha en finländare här. Ja. Jag vet inte, om jag, inte vad jag kommer på nu, i alla fall om Sverige Live har haft en riktig finne. Det har vi säkert haft. Ja. Men jag är en riktig finne. Jag är född i Helsingfors. I Helsingfors. Länge sen. Länge ja. ja, precis. Aha. Men jag har varit i Sverige under många snöstormar. Ja, just det. Ja, Många vintrar har jag varit här jättelänge. Precis. jättelänge. Jag var ung och vacker när jag kom. Ja. Jag är bara Ja, precis. Alltså, jag måste ju säga det här. Jag måste ju och Rejo, vi har ju känt varandra i eh, jättemånga år. Det är, många år. Så att det, är en, det är en vän som sitter med mig här ikväll kväll, som jag får intervjua. Eh, och jag vet att Du har en underbart vittnesbörd på vad Jesus betyder för dig och vad han har gjort i ditt liv. Men, men du föddes som sagt i Helsingfors. När, yes. när kom du till Sverige? då? Jag kom sommaren 70. Nästa 50 år 50. år. 50 år nästa år? Wow, ja. fantastiskt. Och när du kom till Sverige, så, hur gammal var du då? 17. Sen fyllde jag 18. Jag jobbade i varuhuset Stockmann innan jag kom hit så att jag mm. kom inte hit efter jobbet, utan... Jag kan öppna lite mer. Jag, jag råkade bli pappa när jag var 17. Okay. Och hon som eh, eh, var mamma till mitt första barn... Mm. Hennes mamma och pappa flyttade till Sverige. Då tänkte jag hänga med, mm. så länge att man lär sig språket. Och nu märker allihopa här att du får stanna lite till. <laughs> Underbart! Alltså. Så är det. Det är så härligt. Och när du kom till Sverige Då fick du också ett möte med Jesus, var det inte så? Ja, jag är Inte Sverige. direkt. Jag, jag, jag blev frälst i januari 80. Okej. Okay. Så att, äh, du träffade din då, som är din fru. Ja, på 1970-talet. Ja. Ja. Ja, vad hände sen? då? Alltså, hur blev du introducerad till Jesus? Var Jesus närvarande i ditt familjeliv? Alltså... Nej. Mamma var egenföretagare och jag hade ingenting med om man säger så med kyrkan eller så att göra. Jag, mm. Visserligen gick jag äh, äh, konfirmationsutbildning en Konfirmationen, gång. Ja. Mm. Konfirmationen, ja. Sen fick jag kicken därifrån. Sen gick jag igen. Sen slängde de ut mig. Jag var en energisk ung man. Jag kunde inte sitta stilla. Det var mycket mer. Mycket annat som var viktigare. Ah. Sen när jag fick kicken andra gången kom min mamma till kyrkan och pratade med prästen om att få mig att fortsätta konfirmationsutbildningen. Han blev konfirmerad samtidigt som uh, min tvillingsbror Risto. Oh, okay. Och han sa yes! Och uh, den stora dagen då kom uh, släktingar till kyrkan och allting gick vackert och fint. Och mm. Släktingarna gick hem till oss och oh. fira fika lite och, äta torta och så. Oh. Och Jag och mina kompisar vi hade egna flaskor på bakom hörnen. Det gick inte raka vägen. så här. Du, du, var alltså, du var inte intresserad av Gud, kan man säga, Nej. den tiden. Nej. De slängde fast, ut fast, dig fast från konfirmationen. Ja. Och fast I skolan hade jag väldigt bra nummer på religion. Okej. Okay. Alltså, betyg fick du bra. Betyg, på. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Jag vet inte hur det var möjligt. men eh, Näst bästa efter, efter uppförandet. Ah, just ja. det. Wow. Men Hur blev du introducerad till Jesus? så Det är nämligen så att när jag, när jag träffade min fru... Mm. I hennes släkt är det många eh, pingstvänner, okay. kristna. Just det. Tydligen är det så att de har börjat be för oss. Aha. Och sen min frus pappa hade fått, eh, någon gång på 70-talet en bok av sin syster, som är kristen. Mm -hmm. ha, eh, min svärfar han var inte kristen då. Okay. Men boken låg i deras bokhylla, Aha. som handlade om profetior. Aha. Okay. Okay. Boken var sk skriven första gången på engelska 65. Ja. Och sen var det översatt på finska 71. Okay. Och jag fick tag i boken 79. Aha. Och jag läste boken och jag tänkte nej, här stämmer allt. Ah. Sen tog jag fram frukas, och kollade Nej, här stämmer allt. Jag ah. så, så så kände mig väldigt vilsen då. Okay. Och, och, jag, bad, jag var ensam hemma och bad. Jag, God Gud, om du verkligen finns, skicka hit någon som leder mig vidare. Ah. Det gick två dagar. Ah. Ring på dörren. Det är en kristen familj som kommer till oss. Okay. De bodde på samma område, men vi umgicks inte. Hej, Det var allt. Ah. Och de kom. Ja. De var på väg hem från kyrkan och de um, kände att de måste komma hem till oss. Okay. Det två dagar efter att du hade bett? Ja. Okay. Och, uh, vi satt där och tittade på tv. Och för oss Vi snackade om bilar och båtar och allt det här som, som var viktigt. Ja. Och sen när de var på väg från oss då visade jag upp boken. Ja. Då sa jag, Matti häng med till Finska Philadelphia på onsdag. Ja. Det finns en man som pratar mer om det här. Okay. Jag hängde med. Mm. Um, när jag hade läst boken då hade jag fått tron oh. och sen satt jag där och lyssnade och lyssnade. Oh. Sen fick man den härliga frågan, eller härliga jobbiga frågan oh. Finns det någon här som vill ge sitt liv till Jesus. och räckte upp handen och, oh. upp handen och jag gick fram. Och oh. Då var det någon kråhårig stilig man som kom och, och Jag fick så otroligt frid. Oh. Sån fred i hjärtat! Wow. Sen kom jag hem. Jag kunde inte säga till min fru att jag blivit frälst. –Varför inte? Jag, kunde, jag hade inga ord. Jag visste inte vad, man, vad... Du, visste inte vad du hade upplevt. Inte princip. Nej, jag, var helt, jag kom direkt ut, utifrån. Wow. Jag var helt grön. Ah. Men hon kunde se i mina ögon att jag hade blivit frälst. Ah. Hon hade nämligen varit kristen när hon var ung okay. och hon visste vad det handlade om. Just det. Och jag visste inte exakt. Men –Där och då Var hon själv kristen där och då? Eller? Nej. nej. Men hon visste vad det handlade om? Ja, men hon hängde med två veckor efter. Okay. Och, och Livet ändrades direkt. Så jag fick wow. sånt otroligt frid i hjärtat. Oh. Livsstilen allting, eh, och allting ändrades. Efter ett tag sa jag till frun att jag varit nykter tre veckor. Oh. Jag söp inte vardag, men veckoslut. Var det, wow! Och det var, det var Jesus som gjorde det? det absolut. Oj, oj, oj. Som det står i brevet också att den som är i Kristus är en ny skapelse. Precis. Så att det händer någonting här inne Exacto. utan att man börjar prestera eller, eller bestämmer att nu jag slutar jag supa. Ja. Det går inte. Nej. Utan Man måste släppa in Jesus som förvandlar oss inifrån. Exact. Och sen på våren också, fruga fick frugan mycket eksem. Ja. Hon var som en badda, om man säger så. Oj. så jättemycket eksem. Jag hade gått och lagt mig. Jag tänkte nästa morgon ska jag till jobbet. Mm. Och hon, hon bad, och sen sa hon... Hon väckte mig. – Du, jag tror att Gud har helat mig. Oh. Det var såna varm som gick över kroppen. Så. Wow. Och, och, uh, nu har det gått uh, 39 år. Och du har inte kommit tillbaka. Nej. Nej. Så underbart! Visst så det god så, Gud är. Ja, ja, vi har varit med så, så mycket. Wow. Om jag hade bättre minne och kunde skriva, då skulle jag kunna skriva bok. Ja. Men det att till dig så här. Exakt, ja. Det arkiveras. Liksom. arkiveras, ja. Ja. Helt skönt. Så underbart. Alltså. Rejo, vad, vad betyder tron för dig idag? Vad, vad, vem är Jesus för dig idag? Liksom, det har gått en tid här nu. Du har, liksom, du har fått möta honom för länge sedan. men det slutar inte på ett, i ett möte. Alltså, vad, vad betyder tron för dig idag? Vad gör den i ditt liv? Uh, den gör val, mm. i princip, hur den möter människor. och, uh, och uh, Inte för att behaga Gud, utan gör hans vilja. Berätta till folk om Jesus, oh. bygga upp relationer uh, till folk. Mm. och uh, Jag vet att han, han är alltid, alltid med. Mm. När man sätter sig i bilen och man ber... Kort, man, han, Precis. Hör, Precis. han hör alltid när vi pratar med honom. vi behöver inte... behöver krypa på golvet, eller, eller gå till kyrkan eller göra något annat. Exakt. Han är överallt och han, han är med. för det är, det är för Du pratade om evangelium här i början. Ja. Det är väl skillnaden mellan religion och evangelium. Oh, ja. Religion handlar om vad vi kan göra för Gud, medan evangelium handlar om vad Jesus har gjort för oss. Och Att –Det är Den här nya skapelsen. Re relation, ja. –Exakt, ja. Precis det är det, det, är det. Mm. Och det är som är... Oh, oh, oh. Mm. Oh, yes. –Precis. För det är många som kämpar med olika saker i sina liv. till exempel Du söp, och så där, men du sa att efter ditt möte med Jesus så hände något, Du ville inte göra det. Du, det kom något nytt i ditt liv. Och Det är ju Gud som verkar. Det är inte vi som försöker, utan han på något sätt vill hjälpa oss i detta. Ja, han gör det. Ja, har du fått se det i din... för Du har ju jobbat som pastor, och du har jobbat har med ungdomar, du har jobbat med, i älpeverksamhet också. Har du sett det i andra människors liv, det du har fått uppleva också? Ja, man, man ser det när folk ger sitt liv till Jesus. Ja. Men, men sen är det också så att vi får inte jämföra oss med varandra. Just det. Vi växer lite olika takt. Exakt. Vår personlighet, vår bakgrund, allt påverkar. Just det. Så att, man måste ha tålamod. Och Gud har tålamod med oss, ja. fast vi inte tror det. Just det. Men han har jättemycket tålamod med oss. Ja. Och så att, och han är fullt av nåd, som, som jag sa tidigare. Också, så att han, han trycker inte ner, utan han är en som lyfter oss. Mm, precis. Och jag upplever det så. Att, ja, mm. ja. Jag är lite energisk och väldigt, väldigt spontant också. Så just det. Att jag, därför jag älskar jag att läsa hans kärlek och nåd. Yes, jag gör inga dumma saker. Jag, ja. Sådär, men, men just när jag jobbar med, LP, med missbrukare och ja. de upplever en kärlek. Ja. Och omsorg. Så det, det är jättehäftigt. Det är. Så underbart. Men, alltså. så, ja. så fantastiskt att få höra vad, vad Gud har gjort i ditt liv och vad han vill göra i andra människors liv. Det gäller ju för andra, men ja, ja. som sagt, vi växer olika och vi har olika utgångspunkter. Och så. Men det är underbart att få höra detta. Och, och Nu, kära tittare, ska vi titta på ett inslag här innan vi fortsätter. Jag vet inte om du har läst Salter 23 om att Herren är din hede Men vad innebär det egentligen att Gud är din Herre och din hede? Jag tror att det finns en väldig kraft i att på riktigt låta Gud vara Herre i ditt liv. och Det innebär ju att Gud har ju lagt drömmar och önskningar i dig och gett dig en fri vilja. Men ibland så kan vi själva följa våra egna drömmar och vår egen vilja så pass mycket att vi liksom glömmer bort att släppa in Gud Att vi glömmer bort att lyfta blicken mot honom och lyssna på honom. Så jag tror att, att låta Gud vara Herre i, din, i ditt liv kan innebära att säga till Gud att du vill ge honom dina drömmar. Att du vill lägga ner ditt liv, dina önskningar inför honom. För han är ingen hård Herre, han är en god Herre. Och en herde som, som älskar dig. Och när vi lägger ner våra drömmar inför honom... Så det kan ju vara drömmar som är i linje med hans hjärta. Och då då, liksom, ja, då låter han dem förbli. Liksom. Men han leder oss med sin godhet, han leder oss i glädje och frid. Och, eh, Gud kan verka så stark genom ditt liv och vara så närvarande när du verkligen låter honom vara Herre i ditt liv. Så våga säga till honom att du vill att han ska vara Herre i ditt liv. Och välkommen tillbaka till studion, där jag sitter med en ny gäst. Och det är Daniel Karlsson mm. från Umeå, eller rätt sagt, lite utanför Umeå. Vad heter det Ja, det är sex mil söder om Umeå. Det heter Nordmaling. Nor vad sa du Nordmaling. Just Det ja, det är lättare att säga att du är från Umeå. Ja, men jättekul Daniel att du är här, och det är är första gången du är här va? Det är, ja, det är första gången det är spännande. Exakt, och det, det känns jättekul att få ha dig här. Eh, jag vet att du eh, har jobbat och jobbar fortfarande som pastor men brinner för mission, brinner för att hjälpa människor. Och Du har också en väldigt spännande story om eh, vad Gud har gjort i ditt liv och alltså, hur du kom till tro på Jesus Kristus. Eh, så, så skulle du vilja höra den berättelsen. Alltså, är, det, är, du, är du uppvuxen i ett kristet hem? Ja, jag är uppvuxen i ett kristet hem. ett varmt kristet hem där man inte gjorde någon skillnad mellan söndagar och måndagar. när det, är tron, utan Just det. tron var liksom en, en nerv i, liksom, i familjen. Ja. Och, och Det var det från, från barndom helt enkelt. Och, så Det var väldigt ja, men det var en bra uppväxt. Så. och När det gäller själva tron så har man väl på något sätt alltid haft en tro, Man har liksom vuxit in i det. Just det. Men du kommer till en punkt när du själv måste få uppleva Du själv måste få tag i det. Precis. Det måste liksom bli din egen inre motor. Just det, Precis. När fick du uppleva detta? Att, att du tog det där steget, att nu, nu, nu känner jag Jesus personligen. Ja, Det var i tonåren. Det var, det var på ett möte, faktiskt, med en... Ja, han är hemma hos Herren nu. Heter han. Mm. Eh, och I det mötet så fick jag uppleva den helige Ande. Det kom någonting över mig och in i mig. Framför allt som gjorde att helt Plötsligt så kände jag någonting och så började jag tala ett nytt språk. Mm. Eh, Bibeln kallar det för tungomålstal. Just det. Mm. Och det här kände jag ju till, men jag hade aldrig erfarit eller upplevt det. Och När det kom in så var det som... Ja, men det blev en passion, en eld. Du vet när man första gången Liksom bli liksom. ah, Det var det där wow! Den där bubblande den, känslan. Ah, exakt. Alltså, ah. Ingenting som någon annan kan lägga in, utan det måste födas inifrån. Och mm. Det mötet... Jag tittar ju tillbaka på det och jag insåg ju inte då hur viktig den upplevelsen var. Ah. Men eh, det var en avgörande upplevelse. Just att. Mm. Nu var det min tro. Jag hade, jag hade mött Jesus just genom så. den helige Ande. Då. Precis. Eh, sen var det ju, under min uppväxt... Så, min pappa har ju... Flyttat hem alldeles för tidigt. Det var för mm. tio månader sedan. Men han visade mig. Han, han hade en sån, ett nyhetsbrev som han visade mig. Ah. Eh, och det var ju från Afrika. Och det ah. var, var hundratusen på mötena. Och wow. Det var människor som blev hela. Man fick läsa om de fick sin syn tillbaka. Någon fick sin hörsel tillbaka så någon kunde gå och så vidare. Just det. Och det, där så berättade han. Och, och, och det där kom ju in i mig. Och någonstans när jag mötte den heliga anden. Ah så föddes en längtan efter att få se det. Ja. för Jag tyckte det stämde igen med det jag läste om vad Jesus gjorde och de första kristna gjorde. Just det. Så utan att någon visste någonting så eh, sprang jag ut i skogen. Det var inte märkligt, för jag var en inbiten ornitolog tidigt. Alltså en oh. fågelskådare, okay. och Aha. var ute i skogen och, och tittade på djur. och allt det där. Just det. Så att, jag tror att De flesta trodde att jag sprang bara ut i skogen ah. och tittade på djur. och fåglar. Ah. Men det gjorde inte jag. utan när, när jag fick det här mötet med en heligande Ande förvandlades den här skogen, det kunde vara ängar Det kunde vara kalhyggen, det förvandlades till de här platserna som jag såg i det här nyhetsbrevet som pappa visade mig. Så I mitt inre så började jag se fullt av människor framför mig. Jag ställde mig på en stor sten eller nere vid, vid ängskanten och hade fåren och kossorna framför mig. Och så började jag liksom tala ut saker och ting. Ja. Vi kallade det för predika. Ja. Men Jag började prata ut de här grejerna. Det. Och, och det där var min liksom, jag levde i det där mm. hela tiden. Det här var under din tonår, under alltså, min när du tonår. blev andedöpt. Ja, ja. Jag var asocial, jag var blyg. Jag, okay. eh, ja, det fanns liksom kanske inte där till det yttre det. men ingen såg liksom vad som ingick på insidan. Ja. Ja. Och Det var det som jag fick på något sätt leva ut där ja. i min ensamhet. wow. Just det, wow. Så du, du, du gick ut i skogen för att predika? Ja, men det jag hade fått mött, det bubblade på insidan. Ja. Och det, det liksom, det måste ut. Det. Och Jag hade inga såna tankar innan mötet med Gud. Att jag skulle bli liksom en predikant och, ut och predika så. Förstod du det då? Förstod du det alltså att du skulle bli predikant? Eller Kunde du greppa det? Det här vill jag göra. vill Nej, inte så mer än att det föddes en väldig längtan ja. efter att få göra det. Just det. Sen såg jag mig inte själv som det materialet. riktigt. Nej. Men hjärtat bubblade och jag fann mina... Och jag lät fantasin eh, måla upp de här mm. miljöerna Just det, som precis. jag sen kom att se på riktigt. Just det, för att sen, vad händer efter detta? För Du eh, är tonåring vid den här tidpunkten. Vad händer sen? Vad, hur tar sig tron i uttryck i ditt liv under din ungdom och sen när du växer upp? Eh, Berätta lite grann om det. Ja, jag, när jag var 13 år så, så mötte jag mitt livs när du var 13? 13 år. Är det sant? Ja. Okay. Men jag fick vänta en hel evighet, fyra fem år. Alltså. Det är ju det för en tonåring. Så, så mötte jag min fru, då, Linda. Wow. Och vi gifte oss 94. Okay. Eh, och, och hon brann också för Gud. Mm. Och tillsammans, jag tror det var två dagar efter vårt bröllop, så började vi en bibelskola. Mm -hmm. Det är fantastiskt att gå en bibelskola. Ja. Så vårt första år var en bibelskola. tillsammans. Ja. Och, och det lag en grund och vi växte tillsammans. Och Eh, där föddes också fortsatt den här längtan mm. efter att ja, men, jag vill ge mitt liv till Gud på något sätt, alltså vad ska jag göra med de gåvor, med det jag är vem jag är och, och, och där liksom vill, det liksom blev liksom tydligare tydligare att nej men jag vill gå den där banan. Jag vill Just det. jobba i en kyrka eller ja. vara med och, och dela evangeliet på det sättet. Du fick på något sätt de, de, de här visionerna det som den heliga ande har lagt på ditt liv. Det började på något sätt formas mer. Du kunde kanske greppa det mer. Kan det vara så när du. Absolut, alltså du, du, du växer, du lär känna, du får tag i det, även om ja. du inte kan fatta det till. Liksom så börjar du se liksom konturerna mer och mer av vad du är på väg in i. Och sen, sen såg vi Guds godhet på ett eh, underbart sätt under året bibelskoleåret. Vi skulle med bibelskolan över till, äh, till London. Ja. Och, äh, ja, men, äh, vi hade inga pengar, så, äh, vi var, hade absolut ingenting, nästan. Mm. Äh, och så skulle vi, över där och vi hade inga pengar för den här resan. Ja. Ja. Nu vet jag inte om jag kan rekommendera någon annan att göra som vi gjorde. Men det här är vår berättelse. Det, ja, i alla fall. det, det är er story. Eh, och vi, vi, vi står i Helsingborg och vi ska vi är över till London där. Och, eh, jag tänker vi ska ta ut i alla fall den där lilla hundringen vi har på banken. Men ja. det var bara 70 kronor. så vi går på den här färjan <laughs> utan en enda krona. Okay. Men ingen visste det här. Det har varit en policy att vi, vi, liksom, vi berättar inte utan mm. Gud får göra det han vill. Just det. Och sen, så är det förundliga att där på färjan är det någon som får liksom en, en tanke. Oh. Vi ska samla in lite pengar till oh. Daniel och Linda. Det hade inte vi någon aning om. Just det Så när vi kliver av den här färjan i London så, så samlar de ihop oss. Oh. Eller, samlar de ihop, eller de samlas och så säger de, kom. Oh. Och så får vi, jag tror det var 4000 000 kronor, wow. när vi liksom kliver i land. Just det. Eh, det är ett exempel på hur Guds godhet kan, alltså, har liksom varit där hela tiden. precis Och ni har vågat ta steg i tro. också för Det var ju ett trosteg ni, ni tog där och då. ja, absolut ja. Det, det har väl varit någonting som kanske har karaktäriserat oss nämligen att vi har tagit de här stegen. Ja. Vi, vi funderade i mitten av Bibelskolan, vi är fortfarande på Bibelskolan nu... Just det. Efter, det var i nyår där. Var ska vi ta vägen? Ja. Och, och då, då bad vi. Vi tog fasta och bön, och så talade Gud till Linda om en plats och en pastor. Ja. Ehm, och Sen får jag bara en tanke, utan att jag känner att det är så här jättemärkligt. Jag säger till Linda... Ehm, jag tror vi ska upp till Falun och Hans Jansson. Okay. Och Då börjar hon gråta, och jag, jag fattar ju <laughs> ingenting. Ja. Ja, men, okay. ja. men Sen dagen efteråt så, eh, så berättar hon det här. Och, när vi började, eller I den vevan så fick vi också lite erbjudanden från andra håll. Mm. Som lät väldigt, eh, ja, men det lät bra, erbjudande, Just det. men vi kunde inte göra någonting annat än åka dit oh. till Falun och Hans Jansson. Och det, det var en fantastisk tid som fick vara där. Just det. Wow, Underbart! Det här var efter bibelskolan. efter, efter då. bibelskolan. Just Det precis. Ja, sen var vi uppe i Falun några år ja. och eh, jobbade där ideellt med ungdomar. Mm -hmm. Och så jobbade jag i en, i en också i Borlänge. Där. Just det. Eh, men eh, hjärtat har alltid varit att hjälpa människor ja. för att jobba med ungdomar... Ja. Eh, ja, men Att leva för andra. Precis, Exakt. ja. För Jag vet att du pluggade också teologi. Mm. I vilken veva kommer det här? då? Var Det efter ja, Falun eller? Ja, det var precis efter. Vi var där tror jag fyra år. Och Sen började Gud tala om att du kan, du kan liksom utbilda dig ännu mer Just det. och läsa teologi. Ja. Och, och Till sakens natur hör att jag, jag, jag är inte duktig Eller i engelska. Eller var inte duktig i engelska. Mm. Eh, så att, Det där var en utmaning ja. eh, att våga ta det trosteget också. Just det. Eh, Men Guds, Gud visar sin godhet. för att vi... Du vet, Det är inte så lätt att bara flytta ner Nej. Eh, och skaffa jobb. och så vidare. Och, ja, men, eh, vi tog en bönepromenad igen. Ja. Och, eh, och Vi fantiserade lite grann och hittade lite lösningar. Och då, då, så upp, då kom vi på en lösning. Varför ja. inte göra det här? Just det. Och så står jag i den i butiken som jag jobbar i, i då, den här mattbutiken. Ja. Och så kommer en person in i butiken. Ja. Och den här personen hade jag inte sett förut. Och han, han, han skulle träffa min chef, då, men han var borta. Då. Ja. Så då blir vi ensamma. Vi har inga kunder i butiken. och och så börjar Vi prata, och Då visar det sig att det är chefen för just det företaget som vi någon dag tidigare hade gått och pratat om. Att –Varför inte söka in där. Just det. Så jag blir ganska frimodig wow. och säger så här... Du, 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 har inte du nåt jobb till mig? A, a. Och där och då så säger han ja. Wow. Så att då är den... den, den, den det är löst. Guds godhet har liksom följt, följt er på vägen. här och, ja, och, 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 och Vi ska få höra också vilka spännande saker som Gud mm. har förberett för er nu. också, det som ni lever i. Mm. Vi ska bara ta ett musikinslag, här så kommer vi tillbaka alldeles strax. Och Välkomna tillbaka till studion. Eh, jag skulle vilja uppmuntra dig här ikväll att bli en del av Vision Sverige-arbetet. Vi vill nå ut till varje hem i Sverige genom sociala medier, genom tv-rutan genom hemsidan. Och Det kan vi göra tillsammans med dig. Tillsammans kan vi nå ut till Sveriges hem med budskapet om Jesus. Genom människors vittnesbörd som har fått... Möta Jesus. Så I tv-rutan kan du få information om hur du kan bli delaktig. Du kan swisha in en gåva, du kan smsa in, bli en månadsgivare eller bara skicka en kärleksgåva till oss. så Vi kan fortsätta det här underbara arbetet genom Vision Sverige och Sverige live-programmen. Du som vill bli delaktig i arbetet... så Vi skickar också en härlig skiva med Irene. Endless heter den här skivan. Så, eh, tack för din gåva. Eh, var med och sprid evangelium i Sverige på detta sätt. Så jag sitter här med Daniel i studion och eh, vi har fått höra liksom hur Jesus har frälst dig, hur du har fått en vision, eh, hur du har gått bibelskola och läst teologisk utbildning. Och det du har på ditt hjärta, det är ju som du sa, hjälpa människor, mission. Och eh, berätta lite grann om det där som du lever i, som du drömmer om? Ja, att, att, få, att få göra skillnad i andra människors liv har, ju vux, har ju funnits där hela tiden. Och under har ju fått förmånen att resa ganska mycket inom mission i olika delar av vår värld. Mm. Asien, Afrika och södra Europa. Mm. Eh, och speciellt i Asien och i Afrika, eh, i slumområdena, bergsbygderna, så möter man barn. Mm. Och barn på något sätt, man, kan, man, man står svarslös inför barnen när man ja. ser dem. De har glädje de har en, ett livslust, mitt i allt det här. men man ser också fattigdom man ser sjukdom. Man ser att de har knappt någon mat, mm. de har ingen utbildning. Ja. Eh, det har upptäckt att om vi gör lite, så mm. kan det få betyda mycket för dem. det det, Och har har någonstans, vi, har, vi har haft det, Jag och min fru har haft det under en längre tid. Ska vi inte göra någonting? Ja. Vad kan vi göra? Men nu har vi kommit till den punkten att nej, nu gör vi det. det. Istället för att prata och prata. och prata, men Nu gör vi det Så att, eh, nu har vi gått in i ett nytt skede där vi mer konkret inte vill hjälpa några barn, utan vi hjälpa, hjälpa många barn. Just det. Eh, ge att, genom att ge dem mat och ge dem utbildning. Och då är det i Nepal mm. och i i, Mombasa, i Kenya, bland annat och i Albanien, fattiga delar i Albanien. Ah. Eh, och där är behoven så enorma. Så vi har känt att vad kan vi göra? Jo, vi kan liksom samla in pengar mm. och se till att de går till barn som verkligen, verkligen behöver just det. hjälp. Oh. Och, och den organisation som vi startade heter Love the Children. Mm. Så man kan hitta den på Facebook. Ja. Och, och vi, vi har egentligen bara ett mål. Det är att hjälpa många barn. Just det. Mm. Till, naturligtvis, för mat men också utbildning. Ja, oh. just det. Så Det är något som pulserar inom oss. Ja, det känns väldigt inspirerande. att få göra detta. Just det. för Du har ju rest i de här länderna också. vet jag. jag vet att Du har varit engagerad i mission i Nepal, också, mm. Församlings, alltså utrustat och hjälp församlingsplanterare. var Det väl. Och, mm. eh, så att det här är länder som du har rört dig i redan, och du har sett behoven. Och... Absolut. alltså För 250 kronor i månaden mm. så kan du hjälpa ett barn att få mat, en lunch och skolgång under en månad. Det är inte mer pengar. Nej. Eh, så det betyder Lite kan få betyda mycket. Så att, Just det. Och, och, vi, vi har ju kontakter. och mm. eh, Nu behöver vi bara medel för att vi ska hjälpa till för hjälpa dem. Men det, det känns är... så, så spännande och ja. meningsfullt. Ja. Att inte bara få... Liksom, allting ska handla om oss. och Just Vi ska det. ha det bra. Jag har, inga, jag har ingenting emot det. Ja. Men att få betyda och göra skillnad för andra människor... Det, det, ja. Det känns väldigt, väldigt spännande. Ja, just det, precis. So, Love the children mm. är nåt vi kommer gå in i. Oh, vad fint. Alltså. Mm. Och det, det, det är i startgroparna nu. Ni har liksom startat igång, och, eh, men det är ganska nytt, va? Det är... Ja, precis, ja, det började. är väldigt nytt. Själva ja tanken är ju inte ny, den har funnits. Man kan ju alltid gå och vänta och vänta och säga att ja. ja, vi borde, vi borde. Men ibland bara säga att nej, nu börjar vi gräva, Exakt. nu börjar vi bygga. Precis. Och det är där, där är vi nu. Så att, Mm. Eh, vi är också på gång att starta en second hand mm. där eh, överskottet just ska gå bland annat till Fast det här. Då. Eh, för vi ser att eh, så, har, har man fått förmånen att vara ute i mission så kan mm. du inte åka tillbaka och vara densamma, utan du vill göra någonting. Exakt, så är det. Så, det mm -hmm. finns ju någonting. just Den här biten griper tag i ens hjärta. För man, När man just är ute och reser... Mm. Så jag, känner, jag känner igen det där. Liksom. Man ser behoven och man ser att här finns det saker man kan mm. göra. Nu har ni tagit det här steget. Mm. Nu, nu är det dags. Liksom. Ja. Nu tar vi det här steget. Jag satt i Nepal med, det är, det är några år sedan, eh, och, eh, eh, hos en mamma. Och Hon berättade... Jag såg hennes dotter i bakgrunden. Hon var, 13 år då, tror jag var. Just det var. Då hade man tagit henne ifrån prostitution. Mm. Och I fyra år hade hon levt under en sån här bordell. Mm. Till sex till åtta kunder varje dag. Oj. Från åtta, nio års ålder upp till 12–13 år. Mm. Och, och I det arbetet, då, bland annat som vi vill stötta, så har de, har de utbildat flickor att kunna försörja sig. För Det är en fråga om att kunna försörja sig Just det. genom såna här skönhetssalonger. Och idag så, Den tjejen med hennes mamma har utbildat sig och bedriver en egen skönhetssalong wow. i, ja, en, i någonstans i Nepal. Är det. Ja, ja, det. det här tycker jag är fantastiskt. Ja. Att hjälpa så att människor kommer ur den situationen och själva kan liksom få ett så drägligt liv man kan få. Precis, exakt. Exactly. Vilken glädje det är att Det se. är väldigt glädje att få se den utvecklingen, att få vara med och hjälpa mm. på det här sättet. Mm. Det är underbart att höra det. Alltså fantastiskt. Och som mission ligger också varmt om hjärtat, eller hur? Ja, det kommer vi ju absolut. Det går inte att komma ifrån. Vi fortsätter ju inom mission. Ja. Och det har ni gjort många, många, år? Vi gjort det många år? Mm. Ja, de senaste fem åren har jag varit ut en hel ja. del. Ja. Alltså, någonstans så föds en, en dröm om att få göra någonting. Mm. Och det gjorde ett dröm. Men sen drömmen, så vad ska vi göra? Då blir det en vision i våra liv. Det här är vår vision. som vi ska göra. Just det. Och, och då, liksom, då, då blir det vårt uppdrag. Ja. Och när man får leva i det uppdraget, då får man också tillfredsställelse. Och då, ja. då, då, då hittar man ett syfte med livet. Exakt. Och vår, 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 vår dröm och vision det kommer handla om barn mm. nå ut med evangeliet, starta det. församlingar det håller vi också på med. Ja. Men det har mycket med mission att Samtidigt så är jag är vi bedriver jag en bibelskola uppe i Umeå. Då. Umeå Bible School. Just det. Och du är vad det? rektor, eller? Vad? Ja, jag är kursföreståndare. kursföreståndare. Så heter det, ja. Tillsammans med eh, Lina. heter hon. Just det. Och det är fantastiskt. Och vi, har haft det förra, vi hade första bibelskolan första året. Så det här är andra. Men se vad som händer med människor som ett, ja. under ett år tar tid att gå en bibelskola. så Jag skulle verkligen rekommendera alla ja. att gå en bibelskola. Verkligen alltså. Gärna i Umeå. Ja, men precis. Exakt, ja. ja. Så att, ja alltså, man tänker att Sverige är så stort. Alltså, eller väldigt avlångt, så där. Mm. Umeå känns väldigt långt borta. Men det är, ja, man kan ju bo i Umeå också. Absolut, Det är en pulserande, ja. härlig stad. som... Ja, det, är en, det är en bra stad. Mm. Ja. Underbart, alltså. Mm. Eh, vi ska återkomma alldeles strax eh, till studion. Vi ska först få lyssna till lite musik. här. Mm. You make tillbaka till studion. Eh, du kan ju följa de här programmen live via Facebook-sidan också, TV Vision Sverige. Och du som tittar eh, på oss via Facebook, eh, du kan också skicka in böneämnen till oss. Du kan smsa in böneämnen. Du kan också skriva eh, i kommentarsfälten så. Och eh, vi har ju pratat lite grann om, om mission här idag och fått höra om mission. Och det skulle vara kul att veta från er tittare att har ni varit på en missionsresa någon gång? Alltså en resa där man får berätta om Guds kärlek för andra människor. Var har ni i så fall varit? Ja eller nej? Och ja, om det är svaret. Var har du varit på mission? Och eh, Tänk på om det att eh, inte avslöja för mycket om det är känsligt. Så, liksom. För Vissa länder är ju också känsliga eh, att åka till. Men Jonathan, du ja. sitter här med mig nu i studion. Jättekul att ha dig. och Du är Tack. inte ny här. Nej. Jag har ju varit här eh, i våras. Precis. Jag. Exakt. Och då berättar du lite grann om din resa. För du, Då var du i Sydamerika, när du var här sist. Så berättade du lite grann om den resan. Mm, precis. precis. Och grann om Nu har du varit på i ett annat ställe. Och vart har du varit? Jag har varit i Kuba. Wow. Och Kuba är ett jättefint land. Ja, oh, Så fantastiskt. Alltså, hur skiljer sig Kuba från Sverige? Jättedum fråga. Jag vet, men jag skulle bara vilja veta <laughs> mer. Alltså, Hur är människorna? Hur är... Naturen, hur är atmosfären där? Alltså, det är nästan samma fråga man får där nere. Hur är Sverige, undrar de. Ska man försöka berätta hur Sverige är för en kubansk människa? Ja. Och det är jättesvårt, för det är, ja. det är så annorlunda. Eh, klimatet är annorlunda, maten annorlunda. Eh, de har ju avokado som är så här stora. Eh, avokado som är så stora? Ja, som en äggplanta. Oj. Jättegott. Wow. Men människorna, de är fantastiska. Mm. De är väldigt så här varmhjärtade och mm. passionerade för Gud och Just det. överlåtna. Och, ja. och dessutom du har ju de här fantastiskt fina 50-talsbilarna, amerikanarbilarna. Yes, det är rosa och gula. Och, <laughs> det, det är på riktigt. alltså. Just det. Det. Var, det, var det mycket folk i rörelse, eller kändes det som att det var öde? Eller var det liksom var det trångt? Var det Mycket folk? Var det Mycket trafik? Så att säga. Eller hur? Nej, det var nog ganska lugnt. Alltså. Okay. De är ganska laid back. Alltså. De är, tar det lugnt och är ja, inte stressade. utan mm. väldigt sociala. De har tid för varandra och Just det. umgås mycket. De ja. väldigt öppna och du kan prata med vem som helst. Och de är väldigt varma och ja. kärleksfulla. Just det. Hur kommer det sig att du åkte dit? till Cuba? Ja, det var ju så här att Förra programmet, som jag var med är innan sommaren, mm. Då berättade jag att jag hade varit i Chile, Ecuador och Bolivia på en missionsresa. Då fick jag en inbjudan genom en, en pass, församling då, i Chile. För Då skulle de alltså ha, på den Cuba-resa som jag nu var på, berättade de att då skulle de de ha en en ungdomskonferens. Ah. Och det är alltså pingströrelsen i Kuba i mm. som varje år har en stor konferens för alla deras ungdomar. Okay. Eh, och då blev jag inbjuden då att få följa med dit Just det. som predikant. All right. Det var väldigt kul. faktiskt wow. Så. Hur, hur var det? Alltså, är Kuba ett stängt land eller är det ett öppet land för evangeliet? Eh, jag, jag är inte något helt rätt person att svara på den frågan. Mm. Hur upplevde det. du det? Alltså när du var där? Hur var atmosfären? Alltså? Jag kan ju tycka så här att eftersom vi predikade för ungdomar som redan var kristna, mm. det var en kristen ungdomskonferens, Just det. så var det väldigt öppet. Ja. De är ju väldigt lätta att ta till sig evangeliet och prediken. Mm. Och, men i övrigt så, så vet jag inte exakt hur det är. Men jag tror, att, jag tror ändå att evangeliet går framåt ja. och Gud gör mycket i landet. Wow. Och de är väldigt överlåtande om kristna. Just det. Man märker det när man är på möten, När Vi var i en, i en liten stad innan vi åkte iväg till platsen där, där ungdomscampen låg oh. några timmar därifrån. Ja. Och då var det på ett söndagsmöte. Och när man kommer in i kyrkolokalen, mm. och redan tror jag, en, säkert en kvart, en halvtimme innan, mm. då kan man se över hela lokalen hur människor har kommit i förväg och sitter på sina knän och Oj. sitter i bön. Och, och Speciellt pastorn. Okay. Han gillade honom jättemycket. Mm. Eh, han var så, så varm och så överlåten. Älskade Guds ord. Han, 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 han låg på sina knän och, så bara och bad till Gud innan mötet. De är väldigt enkla, ödmjuka ja. människor. Just det. Precis. Och det låter som en väldig hunger också. Efter Gud, liksom. Hur var mötena? Då? Hur, är det något speciellt du tar med dig eller vill lyfta fram här som ett, ett minne för livet eller något liknande? Så? Ja, absolut. Eh, både det mötet som vi hade på den söndagsgudstjänsten i kyrkan eh, på platsen där vi egentligen bodde innan vi kom till den här andra platsen där ungdomskampen var. Mm. Egentligen kan man säga att på, på båda platser så jag tror att det är det egentligen så överallt. Mm. Att, nej men när du har ett möte där, ja. människor tar verkligen emot budskapet och De har väldigt mjuka hjärtan, mm. eh, öppna. Ja. Eh, efter varje möte som vi hade så kommer folk fram och ja. ville ha förbön. Eh, Gud, man ser Gud beröra människor. Människor faller i anden och, mm. och blir berörda starkt av Gud. Och, Just det. Eh, och De kan komma och säga efteråt, att tack så jättemycket för mötet. Mm. Och, Nej, men de är väldigt fina människor. Man, man, det är väldigt lätt att tycka om dem. Just det, wow. så, ja. vad, tror du, vad, vad tror du gör det att de är så hungriga? Vad är det, vad är det för Om man tänker på Sverige, man tänker på Norden. Mm. Jag tror vi har väldigt mycket hungriga människor här också. Ja. Men, men det låter som något lite extra. Ja. Där borta, som många vittnar om, alltså när de åker till andra länder att det finns en annan mottaglighet. Mm. Vad tror du det kan bero på? Alltså, jag har väl två svar, kanske. Ja. Eh, och Det första det låter ganska banalt. Mm. Men det är faktiskt så, tror jag, att dels är det influenserna från eh, västvärlden med vä all världslighet som finns mycket ja. i, i vår kultur. Det är inte lika mycket där på det sättet. Nej. Men det är också så att... Eh, Många av de här människorna de lever enklare liv. De har inte samma ekonomiska överflöd. Sånt det. påverkar faktiskt mm. ens inställning. Och, man får en mer ödmjuk inställning till livet, tror jag det. när man har enklare förhållanden. Det. Och det är mer så där. Precis. Jag, jag påminns om det som Jesus säger om mammon. Du kan inte känna både Gud och mammon. Nej. Så nu tror inte jag, och det tror inte du heller, säkert nej, att nej, nej. pengar i sig är fel. Men det finns en, varning, en seriös varning från Jesus. Ja. Liksom, att Akta dig för materialismen. Liksom. Absolut. Det, alltså det som jag tycker är intressant ja. är... Ju där, när, när Jesus talar om det i bergspredikan mm. så, så säger han inte du kan inte känna både Satan och Gud. Han mm. tar faktiskt materialismen som en Amen. motsats mot Gud. Liksom. Ja. att det är nästan som att Man kan tolka in det som att okay, det är farligare på något sätt än vad fienden är. Ja, ja. Att man blir fångad av materialismen. Liksom. Mm. Eh, så det ligger nog något i det du säger. Ja. där. Liksom. Gud säger också det till israeliterna innan de kommer in i det förlovade landet. Då säger han så här, när ni får hus och ja, men vackra, en vacker plats att bo i mm. som överflö överflödar av allt gott, ja. som jag vill ge till er, glöm då inte bort mig. Exakt. Så Det gäller så att bevara hjärtat, även om Gud skulle välsigna. Men den andra saken, som jag tror också är viktig, mm. Och det är att... att alltså man... man, man när jag läste på Uppsala universitet teologi, mm. då hade vi en bok som var jättebra som berättade just om kristendomen, hur den ser ut i världen. Yeah. Och då förstår man att, att kyrkan, den växer som starkast söder. Ah. Eh, inte i norr, men söder. Alltså det är det. Sydamerika, Afrika och Asien. Just det. Och just där man har varit, där märker man att de är mycket mer öppna för mm. eh, rannsakande förkunnelse. Ah. De lyssnar till förkunnelser som handlar om omvändelse och ja. synd, rättfärdighet och dom. Wow. Klassiska Exakt. predikningar. Exakt. Det, det, det är sånt som jag tror att kanske inte allt att vi har lika lätt för Nej. men som jag tror vi behöver. Oh ja, absolut. Alltså, du är inne på ett spår här som, mm. som är väldigt viktigt. just det, här. det är ju evangeliet. Evangeliet är ju omvändelse från synder ja. till Jesus. Ja. Alltså det är ju det här – synd, rättfärdighet och dom. Mm. Så det är fantastiskt. Alltså så, du, brinner du för liksom Sydamerika och den här delen av världen? eller Vad, vad ser du för vision? Vad, ser du, vad drömmer du om för om framtiden? Liksom? Alltså jag, jag tror att Sydamerika har ett speciellt plats i mitt hjärta. Mm. Eh, jag tror det var Gud som faktiskt ledde mig dit och öppnade upp den, den dörren. Ja. de dörrarna. Jag tror även att jag kommer få möjlighet att resa till andra platser som Asien och mm. Afrika i framtiden. Ja. Och fler platser. Men nu är det här som mm. det tar fart just nu. Just det eh, kan bli fler platser också. Mm. Men jag tror också om det finns unga människor som lyssnar till det här programmet just nu... Oh. Jag tror att Gud vill ta med dig ut på missionsfältet. Och yes. exactly. man, får, alltså man får se något helt annat än mm. det man kanske sett hela livet här. Man får möta människor som har andra omständigheter som lever mycket enklare liv, men trots det mm. är så hungriga på Gud. Ja. Eh, och det, för, det, rör, det, det gör någonting med en. Ja. Eh, det hände mig när jag var 15. Okay. Eh, Berätta om det. Mm. Eh, livets ord, som jag är uppvuxen i och är med i... Mm. Eh, då var det så att missionen mot Indien började ta, ta fart ja. eh, i slutet på 90-talet. Och, eh, Ulf gjorde då en stor resa till en, en plats i Indien. Mm. De skulle ha en stor kampanj för pastorer. Mm. Eh, och då var vi många från församlingen som följde med. Ja. Men jag var bara 15 och det var pappas faktiskt som tog med mig. Jag är väldigt tacksam för. det. Ja. Eh, och Då kommer jag ihåg att jag var inte jätte, alltså, passionerad för Gud. Även om jag ändå var med på möten och så där på den ja. tiden. Och lyfte mina händer och var med i lovsång och så. Eh, men det var faktiskt första gången som jag... vi var med under själva där podiet där de stod och predikade. Oh. så stod vi under ja. i någon källare och bad för predikan samtidigt. Okay. Så Vi bad det säkert några timmar, där. Just där, men det gick ju jättesnabbt. Wow. Och man fick se liksom hur människor hade det och levde. Och, oh. um, och Vi fick komma hem till en pastorsfamilj och, mm. och sitta bak på en vespa. Och, genom trafiken så här. och den här tuk, -tuk liksom, den här Ja, Det var, det var faktiskt en, inte en tuk-tuk. En vi också. vespa. Så, en, ja, en riktig vespa. Just det. det var lite mer spännande. Det är så roligt att se alltså, när man Gud har lagt en längtan att få komma ut och predika och mm. betjäna människor, ah. när det nu verkligen händer exakt så om, det, menar, om det finns människor som har en kallelse på sina liv ja. håll fast vid Gud yes. vid, vid, vid det som Gud lagt ner i hjärtat. Och du kommer att få se det som Gud har gett dig. Exakt så. Wow. Mm. Så underbart att höra det, Jonathan. Alltså det, är, det är kul att höra det. och jag, jag tänkte bara... Eh, fråga dig... Eh, vi har haft två gäster här ikväll också. De har pratat om vad Jesus betyder för dem, vad Jesus har gjort för dem. Och, ja. och, och, eh, du har ju fått dela ditt vittnesbörd, redan men jag skulle ändå mm. vilja ställa den här frågan till dig. Att, mm. Vad betyder Jesus för dig? Vem är han för dig? Och vad, hur uttrycker sig tron på honom i din vardag? Alltså Jesus han är min Herre och Frälsare. Mm. Eh, jag fick ett jättefint gudsmöte när jag var 19 år, efter gymnasiet. Jag satt upp hos mina föräldrar i deras soffa och läste en bok om kristna i Kina. Mm. Och där upplevde jag att Gud mötte mig väldigt starkt. Och jag bara beslutade mig för att nu vill jag ta Gud på allvar och följa honom. Men vad ska man säga? Ja, men det är självklart att Jag läser om Jesus i Bibeln och vill tjäna honom och fått ja. möta honom många gånger. Jag minns hur det var till exempel för mig när jag förberedde en predikan ja. där på Kuba inför ett möte. Ja. Um, och då gick jag där och... och, och, och så, dels, man, man hör ju Gud tala till en, ett budskap. Mm. Och så När man bara ber och så, så var det som att Gud bara kom in och berörde en så starkt i hjärtat. Så det var som att Jesus blev levande för en. Just det. Just det. Uh, det är svårt att säga. Ja. Men, men han, alltså, han, är, han är en levande Gud. Ja. Jag vet att det var en min första predikan för ungdomarna ja. var ett som Gud ville att han vill ha en relation med dig. Precis. Och du fick så. uppleva det väldigt starkt att han, han gav det till dig. Liksom, att ja. Det är ju det det handlar om, livet med honom. Ja, ja. Alltså, att man kan höra honom, mm. eh, att, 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 att han är med den. Just det. Även om man eh, gör fel så älskar han henne. Ja. Han är alltid där och reser upp han är, det står, Som det står, att han, han är mild och ödmjuk i hjärtat, ja, exakt. barmhärtig och god. Wow. Väldigt kärleksfull. Ja. Så. Jonathan, alldeles strax ska vi få bjuda in tillbaka Daniel tillbaka hit. då. Mm. Så då kommer vi tre sitta här och vi kommer be till den här guden. Vi kommer be till Amen. den här Jesus yes. och vi kommer be för dig som tittar på det här programmet. Så du kan smsa in dina böneämnen och du kan skriva på Facebook. När vi kommer tillbaka efter det här musikinslaget så kommer vi att be för dig och alla de behov som, som kommer in till oss. Så vi är alldeles strax tillbaka. Och välkomna tillbaka nu till studion där jag sitter med både Daniel och Jonathan. Hörni, vi har fått in böneämnen här via sms och vi ska alldeles strax börja, börja be för de här böneämnena. Och, eh, jag ska bara läsa upp eh, vad vi ska be för. Det är någon som skriver att jag befinner mig i en svår situation men man och jag är mycket sårad. Be för mig att Gud kan visa mig rätta vägen. Eh, sen är det någon som skriver så här, att be för min pappa. Eh, han blev jättesjuk, fick åka in med ambulans. Eh, propp i hjärnan, står det. Vi ska be om ett fullständigt helande i Jesu namn för pappan. Och så kan vi be för eh, fler böneämnen här, ska vi se diabetes, rygg som är utsliten, höft. Eh, läkarna säger det inte går att göra något men, men Jesus säger nåt annat. Amen till det. Så, så vi bara, vi bara börjar be för de här och Jag kan börja med att och, eh, och be mm. för dig som har skickat in. Och det är fler bönämnen Vi tar upp dem under det här bönetillfället här och bara lyfter alla de här bönämnena inför Gud. Himmelske Fader, jag tackar dig att vi får be till dig den här stunden. Herre, vi ber för varje tittare som har skickat in bönämnen. Och Fader, jag tackar dig att du ser de här behoven. Du ser de här eh, smärtorna som de bär på i sina kroppar. Herre, jag tackar dig för att ryggen får bli helad, att höfterna får bli hela. Ja, himmelske Fader, jag tackar dig att du ser eh, pappan som hade en propp i hjärnan. Herre, jag bara tackar dig Herre, att du helar honom också. Herre, jag tackar dig himmelske Fader för den här kvinnan också, Herre, som har blivit sårad, som har problem, relationella problem. Herre, tack att du kommer med din frid i Jesu namn. Halleluja. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Halleluja. Tack, Jesus. Någon skickar in här mitt barn, mina barns äktenskap. Be för mina barns äktenskap, att de ska bli frälsta, sonen och hans fru. Och eh, Vill någon av er be för detta, mm. för äktenskap? Ja, Jesus, tack för att för dig finns det inga hopplösa fall. Utan du är den som möter oss tack, mitt i livet. Och Be för de här, de här bönämnena, de här människorna som du älskar och som du, vill, som du bara drar till dig. vill vi ber att du ska röra vid dem, att du ska komma nära dem. Och att de ska få möta frälsningen i dig, Kristus Jesus. Att de ska få se vem du verkligen är. Herre. Så talar frid, talar frälsning in över deras Jesus. liv. I Jesu namn. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Tack, Jesus. Även På Facebook här så får vi in meddelande nu att eh, Jesus ska uppenbara sig, eh, uppenbara kallelsen. Och... Eh, att han ska hjälpa dig att läsa skriften, skriver du här på Facebook och det ska vi verkligen be för. Och en annan skriver här, Marie skriver att Jesus ska vara drivkraften i allt jag gör och att jag ska kunna få klarhet i vad han har tänkt framöver. Så det handlar mycket om kallelsen. Så Jonathan skulle vilja leda oss in i bön för detta, för de här två personerna. Amen. Här är bara tackar dig just nu, Gud, Fader, för dem som Lyssna på det här mötet, och som längtar efter att få höra mer av dig Gudfader, och komma närmare dig och komma in i sin kallelse, Gud. Jag bara ber att du ska börja tala till dem, Gud, genom drömmar och syner. Jag ber att du sänder människor till dem med tilltal, Gud, Fader. Jag ber att du bekräftar deras kallelse, Gud, Fader. Att, att du öppnar skrifterna för dem, Gud, I Jesu namn, att du är för dem, här med fast hand in i den kallelse där de ska vara, Gud, Fader. Du stänger dörrar och, öppnar dörrar och leder dem rätt, Gud Fader. I Jesu namn, jag tackar att du bara hjälper dem. Jesus. Jesu namn. Amen. Och så ber vi också för en familj som har blivit splittrad och också för en hustru. här. Be för min, min hustru som har demens och andra plågor. Så vi ska be för den splittrade familjen och vi ska be för din fru också, du som har skickat in det här börnämnet. Så i Jesu namn tackar vi dig, Herre, för att vi får börja be för att en familj som är splittrad, Herre, ska komma enade igen. Herre, om det finns herre, saker som behöver tas upp där, Herre, tack Herre att du med din kärlek bara uppenbarar de här sakerna i familjer som behöver tas upp, Herre, som behöver helas, som behöver upprätta, som behöver ta tas tur med, här Herre, om det finns bitterhet och bitterrot i familjen, Herre, jag ber att du ska rycka det ur familjen, Jesus. Jag bara tackar dig för din kärlek över den här familjen som är splittrad. Jag ber om Andens enhet. Och om det finns herre, människor som inte känner dig i familjen, Herre, så ber jag om deras frälsning, Herre. Jag tackar dig att de ska få bli frälsta och se vem du är, Herre. herre vi människor kan aldrig övertyga andra att bli frälsta, men du, Herre, du drar dem till dig och vi ropar till dig, Jesus, att att din vilja ska ske så som i himlen såg på jorden. Och så ber vi Herre också för hustrun eh, eh, som har demens, som har många plågor. Herre, jag bara tackar att du är vår läkare. Du är den som helar alla sår. Du helar själsliga sår. Du helar fysiska sår och du räddar våra själar, Herre. Och jag tackar att vi får bara tala ut, Herre, helande i namnet Jesus. Vi talar helande i namnet Jesus, in i din kropp, in i ditt sinne. I Jesu Kristi namn. Halleluja. Tack, Jesus. tack Jesus. Och Det kommer in fler bönenämnden här. men jag bara tänker så här att jag att tänker har, har ni fått vara med om bönesvar? Jag tänkte att det skulle vara kul att bara få prata om det här. När vi ber att få bli styrkta i vår gemensamma tro på att Gud faktiskt svarar på bön, har, har ni varit med om det? att ni ber och bara ser att Oj, Gud griper in i en situation? Ja det är ju ett jag kommer ju tänka på ett tillfälle. Vi är i, i Zambia. Mm. Och jag står på scenen, och det är ungefär som det vi gör nu. Vi ber för människor. Mm. Och så ser jag en liten tjej som står där. Och vi säger att är du sjuk, så lägg handen på det stället där du är sjuk. Ja. Och då så tar hon upp det så här mot sin, sitt högra öra. Ja. Jag vet inte om det var höger eller vänster Och så håller hon där och så, så är hon med i bönen. Och sen, När bönen är slut så är det som att hon reagerar och bara tar bort handen. Ja. Och Sen så tittar hon sig runt omkring, och man ser att någonting händer. Ja. Och, och, och Det här fångas också på filmen, men jag, jag, kunde, jag fick ja. ju se det. Just det. Och Sen så kommer hon fram på scenen och så berättar hon att hon inte kunde höra på det högra örat. Ja. Och När vi band så var det som att det knastrade till och hon fick tillbaka sin hörsel. Wow. Och då, Det var ju så fantastiskt att, man fick, man, att jag kunde få stå och titta på henne. Det var ju en skara ändå på jag vet inte, vet 15 000 människor som var där. Men Mina ögon just hamnade på den unga, lilla tjejen. Ja. Wow. Och det var härligt att höra vittnesbördet. Så att eh, Det kan hända när man själv bara lägger sin hand. Just det. På, på det stället där man är sjuk. Därför Gud är närvarande, ja. precis som han var närvarande där. och Här så är han också närvarande hos dig som tittar på det här programmet. Mm, exakt så. Mm. Fantastiskt att höra! Jonathan, har du fått vara med om att Gud svarar på bön? Jag tror jag ska berätta ett bönesvar som faktiskt var... Jag var den som, fick, ja. eh, som behövde ett svar. Ja. Eh, jag, det var flera år sen, faktiskt. Jag studerade teologi. Mm. Eh, Nånting hade väl hänt, så att jag hade ätit något dåligt. Mm. Och jag fick blodförgiftning. Det, jag vet inte hur det gick till. Faktiskt. Mm. Men eh, Jag mådde jättedåligt och var helt utslagen. Och mina föräldrar kom och hämtade mig då oh. och skulle egentligen köra hem mig. Och, och det är bara hur Gud är med liksom och hjälper och räddar. Eh, för vet, min mamma hon fick en känsla att nej, men vi ska till akuten med honom. Oh. Uh, och, uh, och de kör dit. Då. Mm. På vägen dit så börjar jag krampa och få frostningar. Mm. Allt blod går in i de inre organen. Och jag liksom verkligen, uh, det var hemskt, alltså. uh, och När de kommer in på akuten så, så är det minst 14 med både sjuksköterskor och läkare som försöker rädda mig. Och de säger till mina föräldrar att vi vet inte om, vi, vi vet inte om vi kommer klara. Uh, men jag vet ändå att, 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 att uh, Gud var med. Och Människor började be för mig. Mm. Eh, och, eh, sen så blev det ju så att jag fick ju sån här antibiotika in i blodet som bara slog ut allt. Mm. Eh, och jag skulle varit en 14 dagar kanske 10–14 dagar mm. i något isoleringsrum där uppe i sjukhuset. Mm. Eh, men då kom ju en pastor från församlingen upp och bad för mig. Okay. Så Jag kom ut efter cirka tre dagar. bara. Oh, wow. Så det gick ju väldigt snabbt. Oh. och så var jag frisk. Liksom. Mm. Och Det var väldigt kul att se liksom hur Gud bara mm. dels var med och beskyddade mitt liv och ja. sen gav mig hälsan tillbaka väldigt snabbt. Precis. Alltså, det... så, så underbart vittnesbörd. Jag måste berätta någonting. för att alltså, grejerna, den, Det här med bön... Alltså, det känns som att när man lyssnar på äldre människor, så hör man... Den där bönekrigaren, liksom, dem. Alltså, det där i var... Jag minns inte vem, vilken predikant det var, som när man kom hem till hans hem så var det liksom två gropar eh, liksom vid sängkanten. Han bad. Liksom, han var på sina knän och bad. Någonstans önskar jag att vi skulle kunna komma tillbaka till det där att bara tro Gud om svar och inte ge upp, utan vi fortsätter knacka på tills det öppnar sig. Jag, jag har ett sånt vittnesbörd från... När jag jobbade, jobbade i en kyrka i, i, i Borås då, eh, innan jag flyttade då till Öst, då, bor öst numera i Tierp, då, så, så var det en kvinna där som hon var frälst då, mannen var inte frälst, och inte sonen. då. Och eh, I åratal bad hon för mannen. Och De bönemötena jag gick på så, så bad vi för det, och, och bad för sonen. Och, och det här, hon, var, hon var en riktig bönekvinna. Eh, man kände det i atmosfären när hon kom. Väldigt, inte alls speciell på något sätt, mänskligt sätt men man kände av Guds närvaro. Det här var en bedjare. Och jag kommer ihåg det. Att, att vi bad väldigt mycket. Och sen så. Rätt som det är så visade det sig då att sonen blir kristen, sonen blir frälst. Han möter på ungdomar på gatan eh, som är kristna och de tar med honom till kyrkan och, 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 och han blir kristen, han blir alltså genomfrälst. Och, eh, och jag, jag får nåden då döpa honom sen i vatten då. Eh, och, och, och sen, sen så... Eh, r, eh, rätt som det var så blir mannen frälst också efter liksom många års bönearbete. Mm. Det som hör till är också att hon blev, den här kvinnan blev väldigt, väldigt sjuk också. Är det MSD det heter alltså när det handlar om det här med, alltså man, vad ska man säga, muskelsjukdom? Liksom. Jag tror det heter så. Det var en muskelsjukdom i alla fall. Hon får det diagnostiserat mm. och vi börjar be och hon blir fri från det också. Mm. Alltså mm. totalt fri. Och här ser vi då att hur bön kan Liksom förändra saker, förändra situationer. Mm. Och alltid när jag alltid tänker på henne så tänker jag på det och bli uppmuntrad i min tro. Att ibland vill vi... Ibland är det inte bara en quick fix. Nej. Vi håller ut i bön. Mm. Eh, och det är det Jesus säger till sina lärjungar och mig att håll ut i bön. Alltså mm. be med mig, håll ut där. Liksom. Och Bibeln undervisar om det. Och, eh, jag blir så uppmuntrad av det att Gud faktiskt också svarar när vi ber så försöker inte vi inte förändra Gud, utan, utan det är ju situationen. Vi Guds vilja vet vi, mm. och det är den viljan vi ber ner. Liksom. Så att Det är fantastiskt. Mm. Ja, men alltså, bön är ju att få tag i Guds vilja. Ja. Mm. Alltså, låt, ditt rike, låt din vilja som sker i himlen låt den få ske i mitt liv. Mm. Ja. Och, och Då kan det ju vara så att bönen inte automatiskt tar bort problemet men jag får kraft och vishet att ta mig igenom det. Precis. Och det är också ett bönesvar i sig, att man ja. får hjälp av Gud att gå igenom. Just det. Inte bara som du sa, att det bara nu är det borta, borta. Ibland behöver man få liksom den där styrkan ja. och, och liksom förmågan. Och det, det, är också, det finns också det i bön. Ja. Och mitt i kampen, mitt i liksom striden, så, så får vi hämta styrka hos, hos Herren. Exakt så. Så viktigt, alltså. Så viktigt. Mm. Och vi ska fortsätta be alldeles strax för, för de bönämnen som ni skickar in. Vi ska bara titta på ett inslag först, så ska vi gå in i bön igen. Gud bryr sig om både människor och djur. Han är mycket god. Och jag såg en gång, för vi hade faktiskt djur och vi på en lantgård, så hade vi vackra charolais kor med vita, fina köttdjur, och en, en nyfödd kalv fick lunginflammation. Och efter tre så sa till den här, tyvärr nu förlorar du din kalv. Han var genomsvettig, han låg där och flämtade med öppen mun och, och hade 40 graders feber. Jag gick ut till honom, eller han låg i lagorden och jag sa upprörd och grät av upprördhet. Faktiskt att det, orättvist, tyckte jag. Att Gud skapar en vacker charolaiskalv på nio och en halv månad. Så går det tre veckor och så kommer lunginflammation och tar min kall. Jag ropade med hög röst och min fru var med hemma i moraliskt stöd. Jag sa du, lunginflammation, lämna min kalv i Jesu namn. Jag vände på klacken. Nästa morgon går jag ut och tittar försiktigt och nyfiket samtidigt. Och Lite förvånad så ser jag att kalven med torr pälsen, han står upp och diar sin moderkå, ko. Och fullständigt frisk. Jag ringer veterinären och jag förklarar att Gud har botat min kalv. Veterinären sa, kanske förväntat, att sånt händer inte. Men det gjorde det. Välkommen tillbaka till studion, där vi just nu ska gå in i bön för alla de bönämnen som ni har skickat in. Och jag ska läsa upp några här, så ska vi få be tillsammans, bröder. Eh, då är det en som har skickat så här att... Eh, har haft eh, ett tufft år med skilsmässa och sjukdom. Eh, kraften börjar sina, men Herren är god. Be att min fibromyalgi ger vika och att smärtorna försvinner. Att Herren fullbordar sitt verk som han har börjat, den skickat av en, en broder. Ehm, så att vi skulle kunna be för detta, ehm, så börjar vi på det här sättet. Så, Jonathan, vill du be att, eh, om styrka efter skilsmässan, be för sjukdomen? att det ska ge vika mm. i Jesu mm. namn. Jesu Amen. Fader, vi bara tackar dig just nu, Gud Fader. Jag bara räcker ut min hand till den här personen som har drabbats av skilsmässan. Och jag ber, att be, Gud för om läkedom in i själen. Jag ber, att om styrka, nåd och kraft och uppmuntran, Gud Fader. I Jesu namn så alltså, bara befaller jag läkedom till själen, glädje, frid. Jag ber att all smärta ska försvinna, Gud Fader. I Jesu namn att det finns en hopp och en framtid, Gud Fader. Och jag bara ber att den här sjukdomen ska gå just nu. Och Herre Jesus, jag ber att du ska bara lägga din hand på honom och ta bort all fibromyalgi. Och bara fullkomligt Bota honom Tack. I Jesu namn, Herre Gud. Okay. tackar dig för det. Är ingenting omöjligt. Och genom dina sår, Jesus, så är vi botade. Så jag tackar dig för läkedom. I Jesu namn. Halleluja. Amen. Det är också en, en som har skickat in... "...bed för mig, har sån fruktansvärd ångest. Gunilla. Detta. Vill du be för detta? Tack Jesus. Ja, herre, tack för att du ser Gunilla ja. där hon just nu är. Tack, Jesus. tack för att du kom för att befria mm. oss ifrån det som binder. Ja. Och Nu så vill vi be för, för Gunilla och den här ångesten. Vi ber att den ångesten ska få gå i Jesu namn. Hon ska bli fri på insidan. Ja. Du som kom för att sätta bojor fria, Alleluja. du ska sätta Gunilla fri. Alleluja. I Jesu namn så bara proklamerar vi din frihet. Och Jesus, jag ber att hon ska få vara löst ifrån sin ångest. Tack, I Jesu namn. Tack, tack, tack. Amen. Tack, tack. Vi har också fått in bönämne för, för eh, typ relationsproblem, kan man säga då, relationsproblem. Så vi ber för det också, i Jesu namn. Himmelske Fader Tack att vi får vända oss till dig, du som är fridens mm. Gud. Du som försonar oss med dig själv, Gud. Du som är försoningens Gud. Och Jag tackar dig, Herre, för att alla relationsproblem, hur de må se ut, Herre, vilka den gäller, Herre, så vill du komma in i den situationen, Herre. Bringa försoning Tjena, i Jesu namn. Tack, himmelske Fader. Ja, Herre, att du har försonat oss med dig själv och du vill göra det, Herre, mellan oss människor också. Tack, Herre, för det. Jesu namn, Jesu namn, Jesu namn. Tack, Jesus. Vi ska också uppleva. Ja, vi ska be för Sverige ikväll. Också. Jag bara upplevde mm. det här under bönen. Att, låt oss be för Sverige, mm. be för det underbara Gud håller på att göra. här nu. Mm. Eh, jag tror Gud håller på liksom att resa upp människor, resa upp sin församling. Mm. Och vi har fått se liksom nu i sommar. Mm. Eh, tältmöteskampanjer och annat gott som har hänt. Och, eh, låt, låt oss bara be för detta också. Mm att Gud får sin vilja igenom, vilket han kommer få i Sverige. Jag eh, bara kunna börja med att läsa ett, ett, ett ord. Det faktiskt. får du gärna så göra. absolut Vi kan utgå från det. Faktiskt. För jag tror att det gäller Sverige. Faktiskt. Korrekt, alltså. Det är från Jesaja, eh, kapitel 1. Eh, och Då står det så här... att Herren säger så här. Eh, kom, låt oss gå till rätta med varandra, säger Herren. Om en era synder är blodröda, så skall de bli snövita. Om en de är röda som skalakan skall de bli vita som ull. Amen. Så jag tror att även om Sveriges synder är blodröda, mm. så skall de bli vita. Amen. Så är det. Amen. Exakt. Halleluja. Vill du börja med att be, så gör vi i bönen? Mm. Amen. Tack Jesus. Halleluja, Fader Gud. Jag bara tackar dig, Gud, Herre, Tack Jesus. för att du bara kommer med frälsning till Sveriges land, Gud Fader. Jag bara tackar dig, Fader, för att du bara reser upp en ny generation med evangelister Gud, Fader, som går ut på våra gator och torg Herre Gud, med budskapet om frälsning. I Jesu namn, Herre. Jag tackar dig, Gud, Fader, att du bara vänder människors hjärtan till dig, Herre Jesus. Kristus. Jag bara tackar dig, Gud, Fader, att du vänder vårt land till dig, Jesus. Herre. Jag ber om en ny väckelse, Gud, Herre, den du har lovat genom profetiska ord. Jag ber att du sänder din väckelse, Gud. Fader. Jag ber att du Rör vårt land igen, Gud Fader. Att precis som Daniel Wiklund profeterade så ber att din eld ska drabba Sverige. Låt din eld drabba din församling. Låt människor bara strömma in i kyrkan och söka dig, Herre Jesus. Låt arenorna bli fulla med människor som vill få tag på dig, Jesus. Vi behöver dig, Jesus. Jesus Kristus, Herre Gud. Vi tackar dig, Fader, för en ny tid över Sverige. Amen. Tack för att det är nånting som har hänt, nånting som har börjat. Oh. Tack för att vi får höra det genom de här satsningarna som har varit oh. där Tack hundratals Jesus. människor har fått gett sina liv till dig, Jesus. Tack för att Sverige är på väg att få se en våg Amen. av Tack din Jesus. kärlek. En våg Jesus. av hopp från dig oh. in Jesus. i en vår värld som behöver så mycket oh. kärlek, så, behöver så mycket tro och hopp, Herre. Oh. Och därför ber vi Fader, kom med din Ande över vårt land, Herre. Låt oss på nytt bli förälskade i dig, Herre. Och låt människor få se den kärleken ja. vi har till dig och bli Jesus drabbade. Där du får gå från by till by, från stad till stad, från område till område. Och Sverige kommer bli frälst, Tack för en ny tid. Ja, Tack Jesus. Ja, Herre, vi vill bara ställa oss till ditt förfogande, Herre. För vi vet att du verkar genom Tack oss Jesus. Herre. Vi tackar dig himmelske Fader för det att att vi får vara bräckliga, vi får vara svaga i oss själva. Men i dig, Herre, så finner vi en styrka, i dig finner vi ett hopp, Herre. Vi finner ett ljus, Herre, som lyser mitt Tack i Jesus. mörkret. Och jag tackar dig, Herre, att vi får ta den gåva du har gett oss och, och ge det vidare, Herre, till våra grannar, Herre. Ge det vidare i våra städer, i våra herre, eh, områden där vi bor, Jesus. Jag tackar dig, himmelske Fader, för det. Och Herre, jag ber, Herre, att vi ska rikta vår blick herre på dig, och förstå att du, från dig kommer herre, allt det goda. Från dig kommer väckelse, från dig kommer allt det vi behöver. Herre. och Det kommer till din kropp, det kommer till församlingen. Jag tackar dig, Jesus, för det. tackar dig himmelske Fader, att eh, det här, vi ska liksom kunna se vår roll i detta. Att det inte är one man show, det är inte några stycken som kommer liksom göra detta och få till det, herre. utan det är vi när vi reser oss, Herre som församling och tar ut evangeliet tillsammans med dig, Herre. Det är då det börjar hända. Tack att du väcker upp, Herre, din församling som vi redan har bett. Herre. Tack, Jesus Kristus, för det. Halleluja. Ja, vi ber, Fader, att du ska Jesus. öppna våra hem. Mm. Ja. Amen. Att våra hem ska få bli platser där människor får möta dig. Yes. Plats där, platser där himlen får kyssa jorden. Amen. Där en människas hjärta får uppleva någonting utöver det vanliga. Yes. Och därför ber jag att du ska ge oss frimodighet att öppna våra hem och se att oh, Gud kan använda mig, här, mm. Att det får bli en, liksom en folkrörelse Amen. där vi välkomnar människor, där vi yes. älskar människor yes. precis som de är, här, Och där vi inte behöver vara några andra, andra än just de vi är. Men där vi får räkna med att i mitt hem, på mitt arbete, på, äh, på kaféet eller när jag vandrar tillsammans, går tillsammans med min vän yes. så är du där och du använder mm. mig. Tack Fader för det. Jag ber att du reser upp många vanliga, enkla människor, troende som bara får det på insidan att Jesus du vill ju använda mig. Tack för att mitt liv, och mina gåvor och den jag är kan få bli mötesplatser för andra människor att få möta dig, Gud. Vi ber om det. I Jesu namn. Oh, vi ska fortsätta bönen alldeles strax, men vi ska först ta eh, en paus här med ett musikinslag, så är vi alldeles strax tillbaka. Hej och välkommen tillbaka till studion där vi håller på att be just nu för er tittare, ni som har skickat in via sms eller Facebook. Och vi har två bönämnen vi ska be för här. Eh, be gärna för mig ikväll. Hoppas orka titta. Inlagd på sjukhus med misstänkt stroke. Men Jesus förmår att hela vad den är som är fel i Kristi kärlek, Anki. Och så har vi också en som ber om en livspartner, någon att dela livet med. Så de här två bönerna ska vi verkligen be för. Och vill du be för Anki som är inlagd på sjukhus med stroke? Och vill du be för det här med livspartner? Amen. Mm. Tack Jesus. Herre, du ser Anki Halleluja. där hon just nu ligger. Tack Jesus. Och får vi ber att du ska komma in just nu i hennes situation, Herre. Jesus. Herre, vi tackar dig för att du kan fullständigt bota henne. Ja. Och, Fader, jag ber att det som kan eventuellt vara en stroke i Jesu namn så bara ja. näpser vi och säger ja. – var frisk. I Jesu namn så bara omsluter vi. Låt Jesu ja. frälsning, låt Jesu helande kraft komma just nu in i Ankis kropp där hon är, Amen. i Jesu namn. Halleluja, Fader. Jag bara tackar dig, just nu Gud, Fader, för att för dig är ingenting omöjligt. Herre Gud. Jag bara ber Gud, Fader, just nu, för den som tittar och behöver en livspartner. Att, att du sänder exakt den person som han eller hon behöver. Herre Gud. Jag bara kommer överens med mina bröder. just nu, Gud, ja. Fader, Att du bara sänder den bästa som den här personen verkligen kan få möta. Ja. Eh, I Jesu namn, herre Gud. Jag bara tackar dig Fader, för att en rätt livspartner är en gåva från dig. Gud, Fader. Så i Jesu namn så bara tackar vi dig, Far Gud, för att du bara låter de här människorna få mötas just nu, för samman dem och välsignar detta och är med dem från punkt A till punkt B. och bara Jesus. håller din hand över detta, I Jesu namn. Jesus, halleluja. Amen. Amen. Så gott, alltså. Vi är på landning här i det här programmet. Jag eh, tänkte bara fråga er... Är det något sista uppmuntrande ord ni vill ge till tittarna som har varit med oss ikväll? Eh, Daniel, är det något du tänker på? Jag, nej, men just, ja, det är det ju. Ja. <laughs> att få, få verkligen se att jag inte är utanför det Gud vill göra mm. utan jag är mitt i det Gud vill göra. Att, att han... Jag behöver inte vänta på att han ska använda mig, Du behöver inte vänta på att hoppas någon gång. utan bara kliv ut i det mm. och bara ta till dig det. Där och bara... Jesus, använd, nu mig den här, använd, använd mig den här dagen. För Jag menar att eh, alla människor kan få bli använda av Gud. Om vi bara enkelt, med det de gåvpaketet som vi har mm. bara ställer oss till hans förfogande och säger Gud vad vill du göra med mig med mig den här dagen. Ja. Vilka människor vill du jag ska möta? Vilka människor vill att jag ska prata med? Eller helt enkelt bara vara en kristen mm. naturligt. Så tror jag att Gud kommer använda oss. Amen. Så fint, alltså. så fint. Mm. Ja. Jonathan? Ja, jag tror så här att om du har fått löften från Gud och Gud har talat till ett liv, saker som du väntar på, du ber för dem så bara tror jag att det ska bli som Gud har sagt i ditt liv. Allt vad Gud har sagt. Det står i Guds ord att, att inget ord som Gud har talat ska återvända till honom fåfängt utan att ha verkat vart det var utsänt till. Mm. Eh, så har du fått ett löfte från Gud, stå fast för det. Det ska bli som Gud har sagt för dig. Mm. I Jesu namn. Amen, amen. Så gott att ha haft er här, bröder, och även Rejo som, som mm. delade sitt vittnesbörd. Fantastiskt. Och, eh, jag skulle bara vilja här till slut då bara påminna dig om att du kan bli delaktig i det här arbetet som Vision Sverige gör. Du kan bli en månadsgivare. Du kan ge en kärleksgåva, en engångssumma som hjälper oss att göra de här programmen, som hjälper oss att ta ut evangeliet till varje hem i Sverige, till tv-rutorna där hemma, eh, via sociala medier. Och eh, om du vill bli delaktig, en medarbetare tillsammans med oss så eh, är vi väldigt tacksamma för det, för det är tillsammans vi gör detta. Mm. Gud har kallat oss som Kristi kropp som församling, alla troende att bära ett gemensamt ansvar för evangeliets eh, spridning. Och eh, då är det så här att eh, eh, från och med igår, tror jag att det var, eh, så kan du få Irens cd-skiva och, och med sånger då som hon har skrivit som hon sjunger då i den här cd-skivan. Henne har du ju fått höra här ikväll också eh, på vissa av de här musikinslagen. En fantastisk eh, sångerska och svorda sånger. Och, eh, eh, så vill jag också uppmuntra dig att fortsätta skicka in böneämnen. Du kan smsa in dina böneämnen och du kan skriva på Facebook och på annat sätt också komma i kontakt med oss. Vi fortsätter gärna att be för dig, så fortsätt bara att skicka in de här böneämnena. Bröder, det har varit fantastiskt att få sitta här med er. Speciellt Daniel, du var här första gången. Ja, det har varit över förväntan. Det har varit Jätteroligt. Mm. Mm. Underbart, alltså. Jonathan, ja. när blir nästa resa? då? Har du eh, planerat det? Det lutar åt att det blir en Indienresa ganska snart. Är det så? Eh, och Därefter kan det bli Argentina. Okej, okay, wow. Så det, Vad kommer att hända där? då? I Argentina så är det en... Eh, det kommer att vara möten och det kanske kommer vara någon gång kampanj. Och då är Det alltså han, missionären carl erik <coughs> som jag skulle resa tillsammans med. Det finns också möjlighet, om... De, det kan finnas plats för fler. Just det, just det Mission, alltså. Vi hade ju en fråga ute på Facebook. Nu, nu kan inte jag se hur många som svarade på, på detta, men jag har fått statistiken. Eh, vi ställde ju den här frågan då eh, ute på Facebook att har du varit ute på mission? Ikväll har det handlat eh, ganska mycket om det, att kunna vara använd av Gud, inte bara utomlands, utan vi tror att Gud vill använda oss här i Sverige också. Missionär är man där man är, alltså om du är så i Coop eller Ica eller om du är i Afrika eller vart du än är. Så den här frågan, har du varit ute på mission så var det 44 procent som svarade ja. Och 56 procent svarade nej på den frågan. Och därför skulle jag bara slutligen här innan vi avslutar uppmuntra dig att, att tänk på att det finns en möjlighet att åka ut på mission. Ta den möjligheten och gör det. Börja på hemmaplan. Alltid det bästa. Börja med att bara ta ut evangeliet där du är. Och så. Vi har fått höra här ikväll, bara, bara var frimodig i det och så be om Guds, Guds ledning i detta. All right, nu avslutar vi för ikväll. Tack så jättemycket, Daniel. Tack, Jonathan, tack. för den här kvällen. Och tack, du kära tittare som har varit med oss ikväll. Så syns vi väldigt snart igen. Gud välsigne dig.